Äntligen lite mer snö. Idag var det fina spår. Fredag. Ute och kör lite klassiskt. Imorgon är det faktiskt tävlingen för min del här hemma i Åsarna. Då är det ett långlopp som går här som jag ska köra. Bra träning tycker jag att få köra igenom lite stakning då som jag kommer köra. Annars har jag bara tränat mest den här veckan. Det är ju ingen världscup i helgen då eftersom att det är uppehåll. Och nästa helg är det ju världscup i Falun. Tanken var att det var 30 kilometer där med intervallstart. Men det är ju snöbrist där så det kommer tyvärr inte bli av. De har ändrat till massstart och 15 kilometer. Så jag har beslutat att inte köra i Falun. Jag ska vara hemma istället och få en finare träningsperiod till den här Ski Tour 2020 då, som börjar helgen efter Falun. Väldigt tråkigt faktiskt att inte det blir en individuell start med 3 mil. Det var nog tävlingen jag hade sett fram emot mest här under vintern och jag tror den hade passat mig riktigt bra, men ja, tyvärr har de inte lyckats lösa det. Fram med höften. Kom över, så blir du fast i mitten lite grann. Är du jävlig nu eller är du seriös? Nej, jag är seriös. Du får ju köra lite teknikträning här. Hitta balansen, vet du. Rumpan hänger ju lite där bak. Du ska ju ändå ha böjda ben. Du ska ju ändå ha böjda ben. Där, bra. Snyggt. Skönt va? Mm. God morgon. Det är lördag idag och tanken var att jag skulle köra Åsarna Ski Marathon, ett långlopp. Det är idag då, på 45 km, men lite hängig. Inte direkt förkyld, men ja, riktigt seg i alla fall. Någonting är det som inte står helt rätt till, så ingen start för mig då. Så istället ska jag upp och filma lite grann, titta på tävlingarna och kolla som sagt. Jag har inga annat bättre för mig. Inte Emil heller. Tråkigt, men så är det. Det är onödigt att riskera att köra. Det är ju trots allt 45 km också, så det är väl ingenting man bara lallar igenom. Det sliter ju rätt mycket om man är ute så länge och kör hårt då. Så det är bättre att ta det lugnt idag och förhoppningsvis kunna träna som vanligt kanske redan imorgon. Så det blir bäst så. Jag kommer upp lite sponsorer då på bilen. Nu är den här skiten eftersom de saltar vägarna här, men jag tycker det såg riktigt snyggt ut. Lite besviken att inte du kör. Men de som känner mig, de vet att jag inte är en klassisk åkare tyvärr. På tjuvskejta? Ja, det hade varit något. Då hade jag kunnat ställa mig. Ja, vad säger du, Mr. Ottosson? Ja, det är härligt. Fint skidföre, skidpropaganda. Ja. Jajamän. Har du några Vasaloppstips? Från en fyrfaldig Vasaloppstips? Vasaloppstips? Ja, det är de som kollar på min blogg och ska ha... Ja, det är ju träning. Det är det som är grunden till allting. Det är inte många som tror det, vet du. Nej, det är inte många som det är liksom inte att förakta. Nej, exakt. Det går inte att slinga sig undan. Det är trots allt träningen som ger resultat. Staka eller inte staka? Tänkte du på Vasaloppet? Ja, det är ju stakning för motionärer också, tror jag. Om man har förberett sig på det. Ja. Annars ska man köra med valla. Eller skins då, men ja, man måste ju förbereda sig. Tjuvskate? Strängeligen förbjudet. Bra. Här har vi tävlingsledare, va? Ja, vi kör första Åsarna-rännet, ungdomstävling. Sen kör vi då Åsarna Ski Marathon. Ja. Där du själv ska åka. Nej. Du ska inte åka? Jag är lite krasslig idag. Men fan vad synd. Jag har ju skickat sms till det. Ja, det har inte jag sett, vet du. Ja. Jag svarar bara på telefon. Ja, just det. Läs sms sen. Ja. Ja, men det blir bra. Ja, det blir kanon det här. Det är ju ganska många anmälda, så jätteskoj. Ja, perfekt.
Det blir spännande att se hur många det blir. Hej Jens Burman. Jag har väntat på dig i 2 dagar. Jag skidor i 30 år snart och mitt största mål med skidåkning är att få med i din vlogg. Tänk om jag kan få det nu. Perfekt. Ja. Nej, lite förkyld idag. Ja, Förkyld? Ja. Jag gick ner med. Är det så? Ja. Jag tänkte du är cool, du värmer inte upp i tiden. Nej, tyvärr. Vad tråkigt, då får man inte åka med dig Burmeister. Nu har jag filmat starten här. Vi filmar och skicka till Karl. Ska vi se vem som sopar hem då? Jag sätter mina pengar på Theodor. Men det är bara för du att han har försprång. Ja. De startar uppe i byn och sen går de med mål här nere på skidstadion. Alfred Buskvist IK Stern, Theodor Pettersson Sågmyra, Mikael Boberg Älvdalen, Oskar Svensson Falun Borlänge. Jajamensan. Och det ser vi är supertajt. Ja, det blir ju Oskar Svensson är det som får foten före Theodor Pettersson. Och Alfred Buskvist får nöja sig på en 3:e plats. Var det kul? Du hade fan inte haft en chans. Inte? Det var tur du inte var med. Ja. Du får självförtroende tror jag. Ja, men jag har gått fort så in i helvete hela vägen. Ja, jag har legat bomba. Ja. Du tog sportpriset men du förlorade mot Oskar i sport. Jag har väl dragit 44,9 kilometer kanske. Ja. Ja, det är inte mer än rätt att Oskar ger första priset. Ja, men man har dragit hela vägen så ja. Ja. Jag skulle ha valla åt det. Ja, det skulle du fått gjort. Ja. Så är det. Men en andra plats är ju bra. Ja, det är fan stort. Ja. Nej, men jag tänkte att jag redan vunnit det här loppet en gång så det var kul att bli tvåan. Ja, så är det. Vilken dag! Kanonfint! Nykörda spår. Var nog bra att inte tävla igår. Idag kände jag ingenting när jag vaknade så jag är ute och rör på mig lite lätt, väldigt lugnt. Och ja, det känns ändå bra så jag hoppas att det fortsätter kännas bra så att det inte var någon förkylning som var på gång. Så det var kanon. Kände jag ingenting efter det här då ska jag nog kanske köra lite lätt fart imorgon, lite intervaller. Dags att fara. Tillbaka till Umeå. Hej då. Syns om 2 veckor. Jag ska in, puss. Jag ska in i garaget och måla lite har jag tänkt. Jag håller ju på att göra en tv-bänk. Här håller jag på lite grann. Jag har grundmålan här. Så nu tänkte jag måla den riktiga färgen. Det blir vit. Den där tänkte jag måla med. Så ja. Har jag lite att göra. Sen har vi bänkskivan här som ska målas i en annan färg. Eller den ska inte målas, den ska betsas. Och så har vi benen här som ska skruvas fast under. Nu är inte det här undersidan men så där ska de sitta underifrån. Så jag hoppas på att det ska bli bra.
Sådär. Så där blir en annan färg då. Lite, jag vet inte om vi ska göra den lite mer gråaktig eller någonting. Och slutligen så har vi luckor här. Som ska... Ja, slutligen de här luckorna, de ska också målas. Jag har inte börjat med det än, men de ska på där, så det blir öppet där i mitten då. Förhoppningsvis blir det kanon. Jag började med den här för ganska länge sedan, men sen vart det ingenting gjort på den, så nu ska jag pyssla lite med det här. Jag inte har något bättre för mig. Lite kul att hålla på ändå. Men tack för att ni har kollat. Det är slut för denna vecka, detta avsnitt då. Så gilla videon, prenumerera som vanligt, så blir jag väldigt glad. Kanalen fortsätter att växa och snart är vi uppe i 14 000 prenumeranter, vilket är väldigt roligt. Så vi hoppas att det fortsätter att öka. Vi syns nästa vecka. Hej då!